Då byter vi. Sådär. Det är klart att jag har en AVGL t-shirt. Den är i tvätten. Jag ska ta på mig den. Nästa onsdag ska jag ha AVGL t-shirt på mig. Och då måste ni alla köpa AVGL t-shirts förstås. Vi har... Jäklar, kolla. Det blir fel igen med namnen. Längst bort till höger har vi Röd Proto som spelar för Panagora. Har vi Yishi. Och längst ner i mitten, som en blå proto som spelar för Offerta, har vi Handy Dandy. Vi tar och lite snabbt följer en av de andra små probesens liv, medan vi uppdaterar våran underbara overlay som aldrig lyckas pricka rätt. För det är fantastiskt. Så, protos röd update. Sådär. Ser mycket bättre ut och... Sådär, nu har vi alltså Panagora mot Offerta. Panagora spelar för UNICEF och Offerta spelar för Amnesty Online. Och Yishis rekord här, som vi säger, Yishis, eller inte rekord, utan Yishis matchprotokoll, om vi ska kalla det så, är alltså 3 vinster, enbart en endaste förlust. Han har vunnit mot Nevin, han har vunnit mot Daffodil, han har vunnit mot Nevin igen. Men nu, håll i hatten. Håll i hatten. Han hade alltså förlust mot Handy Dandy, som han spelar mot just nu. Det är hans enda förlust mot Handy Dandy. Och det var på Antigua Shipyard. Nu är det på Terminus. Får vi se vad dessa två herrar kommer att göra. Vi har även Handy Dandys målskör, ska vi kalla. Han har alltså vunnit alla sina matcher. Han har spelat alla omgångar. Han har vunnit mot Asik, han har vunnit mot Leori, han har vunnit mot Geten och då senast mot Yishi. Det här är Offertas stora värvning inför säsong 2. De förlorar nämligen sin spelare Neo Slicer, som var då deras största spelare, om vi ska kalla det så. Han slutade på Offerta, eller han var mera bara han skrev sitt exjobb för dem. Och då fick han ju vara med i laget förstås. Men nu är han borta. Däremot så är Handy Dandy inne i nu. Och kommer hjälpa dem att försöka hålla tillbaka. Eller behålla sin... vad heter det? Sitt mästerskap förstås. Jag tappade ordet där. Handy Dandy har alltså nu nyss kommit till AVGL 2. Det här är hans första säsong med Offerta. Fast Offerta då har varit med i 2 säsong. Eller en säsong tidigare. Och nu inför... säsong 2, så han tränar hårt enligt Offerta då. Det är även de som sponsrar veckans tittarpris, som är en jättefin musmatta, och mer information hittar ni på Facebook. Nu, medan dessa två herrar gör sin, här får vi se en 3-gate, ska vi se en robo? Nej, vi ser en 4-gate här av Yishi, och ska vi se vad Handy Dandy, han har gått 3-gate, ska vi se en robo från Handy Dandy då? Ska vi se en robo? Nej, ingen robo än. Warpgate tas fram i alla fall. Vi kronoboostar den också så att vi får fram våran Warpgate. Men jag ser ingen fjärde Warpgate eller robo. Ja, vi får se vad Handy Dandy väljer att göra. Yishi ligger ju snäppet före då, om det är så att det kommer bli en 4-gate-krig mellan dessa två. Men Handy Dandy kommer kunna pressa med sina få trupper här. Han har sin Proxy Pyron färdig här borta. Han har Warpgate färdigt. När som helst så har han den färdigt. Och visserligen så har Yishi den klar lite före. Kommer att kunna warpa in lite units. Och det enda han behöver, det är för en Sentry eller två här för att kunna hålla den här rampen. Samtidigt så har Yishi en riktigt offensiv proxy pylon här. Och då är frågan, kommer... Kolla Yishi, vad häftigt gjort. Han går alltså överallt, pumpar upp 3 stycken pylons. Och kommer att kunna sätta på en sjuk press på Handy Dandy. Han är alltså lite längre bort här borta. Kommer upp med lite cellots och kommer att kunna förstärka något riktigt mycket här. Och det gör att Handy Dandy kommer ha det lite svårt att här visa Anna Starker. Så han skulle kunna... kajta de här i en evighet. Men det är så många cellots just nu. Vi har alltså 6 cellots mot 4 stalkers. Och nu måste Handy Dandy göra att använda sina fingrar riktigt flitigt just nu. Han måste mikra som en gud om han ska klara det här. Och det borde han kunna göra. Yishi jagar med sina cellots. Han försöker få ner den här pylonen. Och frågan är, Yishi, det var riktigt snyggt utfört. Men det räcker inte riktigt hela vägen.
Hela produktionen är helt slut på både Handidan och Yishi. Det är ingen som gör någonting just nu, utan båda två håller sig till att kunna mikra så mycket som möjligt. Och Yishi hinner döda 2 stycken workers. 2 enbart. Hur kan Handidan ha hunnit döda 6 stycken? Det minns jag helt. Han kommer upp med sina gubbar här uppe samtidigt som Yishis tryck med Cellos kommer han ner det. Ja, han missade, så jag ber om ursäkt om han missade. Yishi han får ner en pylon här, så den här gatewayen dog en liten stund. Den här är helt död, men han kommer aldrig hinna få ner den här. De här 5 stapeln kommer kunna hålla borta Yishi ett tag till här. Och nu är det Handy Dandys tur att komma med sina Cellos och pressa Yishi. Och det är frågan, Yishi, har du någonting överhuvudtaget? Nej, du har bara massa jäkla probes, och de här probesen kommer att få så mycket stryk av de här Cellots. Du vill inte slåss mot de här, och du vill gärna få fram 2 stalkers eller någonting. Din cooldown fortfarande, och vart har du dina... Det här är ju ingen riktigt bra läge. De här Cellotsen kommer kunna slakta så många drones. Du är probes, menar jag. Det du vill ha med probesen är att kunna försöka omringa de här Cellotsen, så att inte de står och slåss en och en. Det här är verkligen som i actionfilmerna, ni vet, där han står och bara, okej, nu väntar jag bara på nästa ska komma. Och så turas de en och en att slåss mot skurken. Och där kommer GG av Yishi, well played. Och Handy Dandy spelade riktigt snyggt, för Yishis drag där var så finurlig. Och det kunde verkligen ha gått vägen, men Handy Dandy var storleken för stor. Eller, ja, storleken för stor, man säger. Och offert att ta hem 2-1. Så, båda mötena mellan offert.